Lektion 1. Fruktshoppning. Behöver du några andra frukter? Vad sägs om lite bananer och vindruvor? Det låter som en bra idé. Bananer är perfekta för ett snabbt mellanmål. Ja, och druvor är så uppfriskande, särskilt under varma dagar. Exakt. De är också bra att lägga till sallader eller desserter. Jag älskar att blanda färsk frukt tillsammans för en hälsosam frukost. Jag också. Låt oss lägga till dem på vår inköpslista. Definitivt. En mängd olika frukter är alltid ett bra val. Jag ska se till att vi inte glömmer dem när vi handlar. Lektion 2. Färdigheter inom försäljning. Jag har jobbat med försäljning i 3 år. Vilken kompetens har du? Det är en fantastisk upplevelse. Jag har utvecklat en stark kommunikations- och förhandlingsförmåga. De är viktiga i försäljningen. Hur hanterar du svåra kunder? Jag försöker förbli lugn och lyssna på deras oro innan jag erbjuder lösningar. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att förstå deras perspektiv kan verkligen hjälpa. Exakt. Jag fokuserar även på att bygga långsiktiga relationer med kunder. Ja, relationer kan leda till återkommande affärer och hänvisningar. Absolut. Förtroende är nyckeln i all försäljningsinteraktion. Jag är imponerad. Låt oss dela med oss av fler tips och strategier för att lyckas med försäljning. Lektion 3. Kvinnors rörelse. Rörelsen i östblocksländerna, särskilt Sovjetunionen och Östtyskland, var betydande. Ja, båda nationerna uppmuntrade kvinnligt deltagande i olika sektorer. Exakt. Det var en del av deras bredare strategi för ekonomisk utveckling. Jag tycker att det är fascinerande hur denna politik formade kvinnors roller i samhället. Absolut. Kvinnor tog på sig många ansvarsområden som traditionellt hölls av män. Ja, och det gav dem en känsla av egenmakt och självständighet. Denna rörelse hade bestående effekter, inte bara i dessa länder, utan globalt. Jag håller med. Det banade väg för framtida generationer att kämpa för sina rättigheter. Låt oss diskutera mer om effekten av denna rörelse på dagens samhälle. Lektion 4. Mozarts storhet. Storheten i Mozarts musik blev mycket uppenbar i hans tidiga 30-tal. Ja, under den tiden blev han hovkompositör i Salzburg. Exakt. Hans kompositioner under denna period var verkligen anmärkningsvärda. Jag håller med. Han producerade några av sina mest kända verk, som Trollflöjten. Ja, och hans förmåga att blanda olika musikstilar är imponerande. Absolut. Det är fantastiskt hur hans musik fortsätter att få resonans hos människor idag. Jag tror att hans kreativitet och talang var före sin tid. Definitivt. Låt oss utforska mer om hans liv och influenserna bakom hans musik. Det låter som en underbar idé. Jag kan inte vänta med att lära mig mer om honom. Lektion 5. Modestilar. De låter perfekt. Jag ska hålla utkik efter de stilarna också. Stor.
Det är alltid spännande att upptäcka nya modetrender. Ja, jag älskar hur stilar kan uttrycka våra personligheter och humör. Absolut. Att hitta rätt outfit kan få oss att känna oss säkrare. Har du några speciella stilar i åtanke som du vill prova? Jag funderar på något mer avslappnat men ändå chic för vardagsbruk. Det låter stiligt. Casual kan vara både bekvämt och moderikt. Exakt. Låt oss planera en shoppingtur snart för att hitta några nya artiklar. Jag ser fram emot det. Att shoppa tillsammans är alltid kul. Lektion 6. Jämföra alternativ. Låt oss jämföra och välja den bästa. Låter som en plan. Vi bör utvärdera varje alternativ noggrant. Absolut. Att ta hänsyn till både för- och nackdelar är viktigt. Ja, och att tänka på våra långsiktiga mål är också viktigt. Det är en bra poäng. Att fatta beslut som ligger i linje med vår vision är avgörande. Exakt. När vi väl jämför kan vi göra ett mer välgrundat val. Jag ska samla all information vi behöver analysera. Stor. Jag är spänd på att se vad vi hittar på tillsammans. Det kommer att bli en produktiv diskussion. Lektion 7. Hotellrabatter. Valde du ett hotell i centrum? Ja, jag hittade en fantastisk som erbjuder rabatter för tidiga bokningar. Det låter perfekt. Att bo i stadens centrum är så bekvämt. Absolut. Det gör det lättare att utforska alla sevärdheter i närheten. Dessutom är det ett stort plus att ha nära till restauranger och butiker. Ja, och vi kan spara tid på att resa fram och tillbaka. Jag älskar den idén. Har du kollat om de har några specialerbjudanden? Det gjorde jag. De har ett paket som inkluderar frukost och gratis wifi. Det är en fantastisk affär. Frukost ingår alltid en vinst. Lektion 8. Livsråd. Min mamma ger mig alltid råd, som att om du gör dåliga saker, då kommer dåliga saker tillbaka till dig. Det är ett klokt ordspråk. Det återspeglar tanken på karma, eller hur? Exakt. Hon tror på att behandla andra väl för att få gott tillbaka. Det är en värdefull lärdom. Det uppmuntrar vänlighet och empati. Ja, och jag tycker att det verkligen formar hur jag interagerar med människor. Jag tror att det är viktigt att leva efter de principerna. De skapar en bättre miljö. Absolut. Min mammas råd har påverkat många av mina beslut. Det är fantastiskt att få sådan vägledning i livet. Vad säger hon mer? Hon påminner mig ofta om att tänka innan jag agerar, vilket har räddat mig från problem. Lektion 9. Historiska rörelser. Rörelsen i östblockets länder, särskilt Sovjetunionen och Östtyskland, var ganska påverkande. Ja, båda uppmuntrade kvinnligt deltagande i arbetskraften och utbildning. Exakt. Det var en tid då kvinnor började ta fler roller i samhället. Jag tycker att det är fascinerande hur dessa rörelser formade jämställdhetsdiskussioner.
Ja, det skapade en grund för framtida framsteg inom kvinnors rättigheter. Jag håller med. Att förstå denna historia hjälper oss att uppskatta nuvarande framsteg. Absolut. Vi kan lära oss mycket av kampen och framgångarna under den eran. Jag tror att det är viktigt att fortsätta att förespråka jämställdhet idag. Låt oss utforska mer om hur dessa rörelser påverkade världen. Lektion 10. Joy of Pet. Har du någonsin tänkt på hur mycket glädje husdjur kan ge våra liv? Absolut. De blir verkligen en del av våra familjer och dagliga rutiner. Ja, sällskapet de erbjuder är oöverträffat och ofta upplyftande. Jag håller med. Bara att se dem spela kan omedelbart förbättra vårt humör. Det är fantastiskt hur de kan känna våra känslor och trösta oss. Exakt. Husdjur har ett unikt sätt att ge villkorslös kärlek. Jag tror att ha ett husdjur också kan lära oss viktiga livsläxor. Definitivt. De lär oss ansvar och empati. Låt oss prata mer om vilka typer av husdjur människor väljer och varför. Lektion 11. Hitta rätt passform. Dessa skor passar bättre än det senaste paret jag provade. Det är fantastiskt att höra. Hur känner de sig när de går runt i butiken för att testa dem? De känns bekväma och stöttande, vilket är precis vad jag behöver. Det är viktigt. Komfort är nyckeln, särskilt om du ska bära dem under långa perioder. Absolut. Jag vill ha skor som inte skadar mina fötter efter några timmar. Ja, och det är en bra idé att gå en bit i butiken för att säkerställa att de har rätt. Säkert. Jag vill alltid prova dem innan jag köper. Smart val. Du vill undvika överraskningar senare. Låt oss hitta några fler stilar att jämföra och välja den bästa. Lektion 12. Historisk övergång. Det är intressant att undersöka hur denna övergång gick till. Ja, även i mycket tidiga tider hade kungen av England betydande inflytande. Exakt. Hans beslut formade ofta många människors liv. Jag tycker att det är fascinerande att se hur kraftdynamiken har förändrats under åren. Absolut. Att förstå dessa historiska förändringar kan ge sammanhang för idag. Ja, det hjälper oss att uppskatta hur långt vi har kommit som samhälle. Låt oss utforska mer om de olika faktorerna som bidrog till dessa förändringar. Det låter bra. Varje era har sina egna unika utmaningar och triumfer. Jag är glad att få dyka djupare in i detta ämne med dig. Lektion 13. Fascination av sinnet. Jag har alltid varit fascinerad av det mänskliga sinnet och beteendet. Det är spännande. Psykologi ger så många insikter om varför vi agerar som vi gör. Exakt. Att förstå våra tankar och känslor kan leda till personlig tillväxt. Ja, och det hjälper oss att navigera i våra relationer med andra också. Jag tror att utforska olika teorier kan avslöja så mycket om oss själva. Absolut. Varje teori ger ett unikt perspektiv på mänskligt beteende. Låt oss diskutera några av de nyckelbegrepp som har påverkat psykologin.
Låter perfekt. Jag älskar att lära mig om hur våra sinnen fungerar. Jag ser fram emot vårt samtal om detta fascinerande ämne. Lektion 14. Biljettillgänglighet. Jag ska kolla biografens webbplats för att få biljetter. Det är en bra idé. Det är alltid bäst att bekräfta innan du gör planer. Exakt. Jag skulle inte vilja komma och ta reda på att det inte finns några platser kvar. Ja, speciellt för populära filmer. De kan sälja slut snabbt. Jag ska leta efter visningstider som passar våra scheman också. Stor. Det är trevligt att planera allt i förväg för en smidig upplevelse. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om vad jag får reda på. Perfekt. Jag är exalterad över att se filmen tillsammans. Det kommer att bli en fantastisk utflykt. Lektion 15. Att hålla värdesaker säkert. Jag oroar mig också för att tappa min telefon eller plånbok när jag är ute. Det är förståeligt. Att ha dem i framfickan kan hjälpa. Ja, det gör dem säkrare och lättare att komma åt. Jag håller med. Att använda en crossbody-väska kan också vara ett bra alternativ. Exakt. Det håller allt nära och minimerar risken för stöld. Dessutom är det bekvämare än att bära en skrymmande ryggsäck. Ja, och det ger snabb åtkomst till väsentligheter när det behövs. Låt oss se till att vara vaksamma när vi är ute och går. Definitivt. Att vara medveten om vår omgivning är nyckeln till att vara säker. Lektion 16. Franklins intressen. Franklins tryckeri var mycket framgångsrik, men han var också mycket intresserad av vetenskap. Ja, hans nyfikenhet fick honom att göra flera viktiga upptäckter. Exakt. Han var inte bara en affärsman. Han var en sann innovatör. Jag tycker att det är inspirerande hur han balanserade både affärer och vetenskap. Absolut. Hans uppfinningar, som blixtledaren, hade en betydande inverkan. Ja, och hans bidrag till folkhälsan var också anmärkningsvärda. Det visar att en passion för kunskap kan leda till stora prestationer. Jag håller med. Låt oss utforska mer om hans liv och hans olika intressen. Det låter fantastiskt. Jag är glad över att lära mig mer om Franklin. Lektion 17. Organisera idéer. Det är ett smart sätt att hålla ordning på saker och ting. Hur är det med färger? Att använda olika färger kan hjälpa till att kategorisera information effektivt. Exakt. Det gör det lättare att snabbt hitta det du behöver. Dessutom lägger det till ett visuellt element som kan göra det roligare att studera. Ja, och det kan hjälpa till att förstärka minnesretention också. Jag tror att ett färgstarkt system kan väcka kreativitet under arbetet. Absolut. Låt oss brainstorma några idéer för att organisera våra projekt. Låter bra. Jag älskar att samarbeta kring planering och design. Jag ser fram emot att se vad vi hittar på tillsammans. Lektion 18. Lyckad shoppingresa. Till en lyckad shoppingresa idag. Jag också. Det är alltid trevligt att ha en partner när man handlar.
Absolut. Det gör upplevelsen mycket roligare. Ja, och vi kan hjälpa varandra att välja de bästa föremålen. Exakt. Att ha en andra åsikt kan vara riktigt värdefullt. Dessutom kan vi dela med oss av tips om hur du hittar bra erbjudanden. Jag älskar den idén. Det är roligt att upptäcka gömda pärlor tillsammans. Låt oss göra en lista över vad vi vill leta efter. Bra plan. Jag kan inte vänta med att se vad vi upptäcker idag. Lektion 19. Kontrollera information. Kontrollera igen. Jag ska dubbelkolla, men det är möjligt att de kan ha förbisett något. Det är en bra idé. Det är alltid bäst att verifiera informationen. Ja, att säkerställa noggrannhet kan rädda oss från potentiella problem senare. Exakt. Det är viktigt att ha tillförlitliga detaljer innan man går vidare. Jag hör av mig för att bekräfta allt och hålla dig uppdaterad. Stor. Kommunikation är nyckeln i dessa situationer. Jag uppskattar din flit när det gäller att hjälpa till med denna process. Naturligtvis. Vi är ett team och jag vill se till att allt går smidigt. Låt oss fortsätta arbeta tillsammans för att få det här att lösa. Lektion 20. Halloween-äventyr. Jag har besökt många hus och har samlat på mig mycket godis. Det låter som ett roligt Halloween-äventyr. Hade du något favorithus att besöka? Ja, den med de kusliga dekorationerna var bäst. Jag älskar dem. De skapade verkligen stämningen för trick or treating. Absolut. Atmosfären gör det ännu mer spännande. Klädde du också ut dig i en kostym när du samlade godis? Naturligtvis. Jag var pirat i år och det var så roligt. Det låter fantastiskt. Jag kan föreställa mig hur mycket godis du måste ha samlat på dig. Ja, det var en fantastisk kväll fylld av skratt och spänning. Lektion 21. Lokal kultur. Definitivt. Det är ett bra sätt att uppleva den lokala kulturen. Jag håller helt med. Att engagera sig med lokalbefolkningen ger dig ett annat perspektiv. Har du någonsin deltagit i ett kulturellt evenemang under resan? Ja, jag deltog i en traditionell festival i Thailand och det var oförglömligt. Det låter otroligt. Vilken var din favoritdel av festivalen? Maten var fantastisk och dansföreställningarna var fascinerande. Det skulle jag gärna uppleva. Det är ett så levande sätt att fördjupa sig. Absolut. Varje plats har sina egna unika traditioner att upptäcka. Låt oss göra det till ett mål att hitta lokala evenemang under våra resor. Lektion 22. Reseplanering. Det beror verkligen på vad du vill göra under din resa. Det är sant. Vissa människor föredrar avkoppling, medan andra söker äventyr. Exakt. Jag tycker om en blandning av båda. Det håller saker spännande. Samma här. Lite avkoppling hjälper till att ladda för nästa äventyr. Vilka aktiviteter brukar du titta efter när du planerar? Jag älskar att utforska lokala marknader och prova ny mat. Det är ett bra sätt att uppleva kulturen.
Jag tycker om utomhusaktiviteter. Vandring och sightseeing är alltid högst upp på min lista. Låt oss planera en resa som inkluderar båda våra intressen. Lektion 23. Medelstor. Jag hörde att de har bra recensioner. Ska vi prova det? Säker. Låt oss definitivt ge det ett försök. Det låter populärt. Ska vi få en medelstor att dela på? Det tycker jag är en bra idé. Det är alltid kul att smaka på olika smaker. Dessutom kan vi spara några till senare om vi inte kan avsluta allt. Exakt. Jag älskar platser som erbjuder en mängd olika alternativ att välja mellan. Det gör upplevelsen roligare när du kan prova olika saker. Ja. Jag blir upphetsad bara tänker på alla smaker vi kan prova. Låt oss gå för det då. Jag kan inte vänta med att smaka. Lektion 24. Bokning av boende. Ja, jag har funderat på att boka vårt boende. Det är alltid lite knepigt, speciellt med så många tillgängliga alternativ. Absolut. Jag vill hitta något bekvämt men ändå prisvärt. Bra idé. Jag hoppas också att det är ett bekvämt läge för sightseeing. Jag hittade ett par platser som verkar lovande. Vill du titta på dem tillsammans? Ja, låt oss göra det. Jag skulle gärna höra dina tankar om dem. Stor. Jag tror att vi kan hitta den perfekta platsen för vår resa. Jag är säker på att vi kommer att göra det. Det krävs bara lite planering. Exakt. Det kommer att vara värt det när vi väl är där. Lektion 25. Affärsmöjligheter. Några intressanta affärsmöjligheter på sistone. Faktiskt, ja. Jag kom över en unik idé som verkar lovande. Verkligen. Jag vill gärna höra om det. Vad är konceptet? Det är en prenumerationstjänst för miljövänliga produkter. Människor är verkligen intresserade av hållbarhet nu. Det låter fantastiskt. Jag tror att många skulle uppskatta den typen av service. Exakt. Det hjälper konsumenterna att göra bättre val för miljön. Jag kan se att det blir populärt snabbt. Har du funderat på att starta det? Jag överväger det. Jag måste forska mer och planera noggrant. Om du gör det vill jag gärna hjälpa till på alla sätt jag kan. Lektion 26. Att övervinna tafatthet. Jag känner mig verkligen jobbig och nervös, men tackar jag. Vi går ut i mitten av gymmet och bara provar. Jag vet, det är bara det att alla verkar så erfarna. Det är okej att känna så. Alla börjar någonstans, eller hur? Sann. Jag behöver bara fokusera på att ha kul och inte oroa mig för andra. Exakt. Låt oss uppmuntra varandra och göra det bästa av det. Det låter som en plan. Jag ska försöka hålla mitt sinne positivt. Och jag kommer att vara där med dig och heja på dig. Tack. Jag mår lite bättre redan när jag vet att jag inte är ensam. Lektion 27. Frukost och träning. Ja, jag brukar äta flingor till frukost. Hade du tid för träning i morse?
Inte riktigt, jag var lite sen idag. Det är förståeligt. Ibland kan morgnarna vara hektiska. Har du tid för träning regelbundet? Jag försöker. Det hjälper mig att hålla mig pigg hela dagen. Det är jättebra. Jag borde hitta ett sätt att passa in det bättre i min rutin. Kanske kan vi motivera varandra att hålla ett schema. Jag älskar den idén. Det skulle vara roligare att träna tillsammans. Lektion 28. Global anslutning. Det är spännande. Har du funderat på att använda ett internationellt simkort för dina resor? Det har jag faktiskt. Det verkar vara ett bra sätt att hålla kontakten utan stora avgifter. Exakt. Du kan ringa och använda data precis som hemma. Det förenklar verkligen kommunikationen. Dessutom behöver du inte söka efter wifi vart du än går. Det kan vara så jobbigt. Rätt. Och om du går vilse kan det verkligen rädda dagen att ha data på din telefon. Tänk dig att kunna få tillgång till kartor och lokal information när som helst. Det är ovärderligt. Det låter dig också dela dina upplevelser med vänner och familj direkt. Absolut. Jag älskar tanken på att hålla alla uppdaterade om mina äventyr. Och du kan också använda sociala medier utan att behöva oroa dig för extra avgifter. Lektion 29. Kulinariska val. Allt ser så bra ut. Jag kan inte bestämma mig för vad jag ska beställa. Vad sägs om att prova några lokala rätter? Det låter som en fantastisk idé. Lokal mat ger dig alltid en smak av kulturen. Exakt. Det är det bästa sättet att uppleva en ny plats genom dess smaker. Dessutom kan vi dela rätter och prova lite av varje. På så sätt missar vi inte det. Jag älskar det tillvägagångssättet. Det gör måltiden roligare och mer engagerande. Och vem vet? Vi kanske upptäcker en ny favoriträtt tillsammans. Det är spännande att tänka på vilken sort vi kan prova. Vad lutar du mot? Jag är nyfiken på alternativen för skaldjur. Färsk fångst från de lokala vattnen måste vara otrolig. Absolut. Jag slår var om att den är förberedd på sätt som vi aldrig har upplevt förut. Lektion 30. Anslutning ombord. Till wifi ombord. Ja, tåget hade gratis wifi, så jag kunde hinna med jobbet under resan. Det är en så bekväm funktion. Det gör långa resor mycket mer produktiva. Jag håller helt med. Jag kunde skicka viktiga e-postmeddelanden och till och med avsluta en presentation. Det är imponerande. Jag brukar bara läsa eller lyssna på musik på resor. Det är också bra alternativ, men att ha wifi öppnar verkligen upp möjligheter. Definitivt. Jag skulle också kunna uppdatera min reseblogg medan jag njuter av de vackra vyerna. Det låter som en perfekt blandning av arbete och fritid. Hur klarade du det hela? Jag tog precis mitt arbete runt de vackraste landskapen. Det var inspirerande. Det är ett smart drag. Det är viktigt att balansera produktivitet med njutning. Lektion 31. Beslut om heminredning.
Klädsel av hög kvalitet är avgörande för alla boendeutrymmen. Hur är det med storleken? Mitt vardagsrum är ganska rymligt. Det är jättebra. Du kan verkligen bli djärv med dina möbelval då. Exakt. Jag tänker på en stor sektion som kan ta emot gäster bekvämt. En sektion är en fantastisk idé. Det uppmuntrar till samtal och avkoppling. Dessutom kan den med rätt klädsel lyfta hela rummets estetik. Absolut. Texturen och färgen kan helt förändra stämningen i ditt vardagsrum. Jag vill ha något hållbart men ändå snyggt. Något som håller i flera år. Det är klokt. Kvalitetsbitar kan vara en investering men lönar sig i längden. Jag är glad att utforska olika tyger och färger för att hitta den perfekta matchningen. Lektion 32. Planera för framtiden. Jag tror att en 5-årsperiod skulle vara idealisk. Det ger oss stabilitet och tillväxt. Det är vettigt. En 5-årsplan ger tid att anpassa och pivotera vid behov. Exakt. Vi kan sätta realistiska mål och utvärdera våra framsteg på vägen. Dessutom ger det oss en tidslinje att arbeta med, vilket kan vara motiverande. Jag gillar tanken på att ha milstolpar att fira när vi uppnår dem. Dessa firanden kan verkligen öka moralen och uppmuntra fortsatta ansträngningar. Och om vi står inför utmaningar har vi en solid grund att bygga på. Absolut. Det handlar om att vara anpassningsbar samtidigt som vi håller ögonen på priset. Jag känner mig optimistisk inför riktningen vi är på väg. Låt oss få denna plan att räknas. Lektion 33. Historisk reflektion. Mina landsmän, vi står nu 10 år efter mittpunkten av ett sekel som har bevittnat 4 betydande förändringar. Ja, det är viktigt att reflektera över hur långt vi har kommit och vilka utmaningar vi har ställts inför. Absolut. Dessa händelser har format vår identitet och värderingar. Jag tror att det är avgörande att lära av vår historia för att bygga en bättre framtid. Ja, att förstå det förflutna hjälper oss att uppskatta vår nutid. Låt oss fortsätta att engagera oss i diskussioner om vår historia och dess inverkan. Jag skulle älska det. Det är viktigt att hålla dessa samtal vid liv. Ja, att dela våra perspektiv kan berika vår förståelse. Jag kan inte vänta med att utforska mer om vår delade historia. Lektion 34. Skadad leverans. God eftermiddag. Hur kan jag hjälpa dig idag? Hej, jag fick min beställning, men tyvärr kom den skadad. Jag är verkligen ledsen att höra det. Kan du berätta mer om problemet? Tja, vasen jag beställde var krossad när jag öppnade paketet. Det är frustrerande. Vi kommer definitivt att göra det rätt. Vill du ha en ersättare? Ja, tack. Jag älskade verkligen den designen och vill ha den till mitt hem. Inga problem alls. Jag ordnar en ny som skickas ut direkt. Tack. Jag uppskattar ditt snabba svar på denna fråga. Det är mitt nöje. Kundnöjdhet är vår högsta prioritet.